Hej och välkommen till en ny Let's Play. Jag spelar idag på Floating Simulator. Det ser inte så jätteroligt ut. Men som ni ser så har min mus förändrats till en hammare som jag kan ding-ding-dinga-ding-dinga. Och det där... Vad kan man göra med den här? Vi kan sänka den. Så! Det var skeppet och det där... Man kan inte göra så jättemycket åt det. Man kan bara kolla och få en accurate simulation hur det där Titanic sjönk. Och man kan också ladda ner alla möjliga andra båtar om man vill. Men som ni ser här såklart ska det vara natt. Det är natt. Och där gick båten i två delar. Såklart så den här båten så... åker ner ganska snabbt med alla sådana här konstigheter, och den här borde också sjunka ganska snabbt också, så jag försöker kolla att allting fungerar. Musiken är inte där av mig, musiken är från in-game. Så jättesorgligt. Det hemska ljudet är att när någonting rör på sig så förstörs den. Okej, dit får båten. Blumps, blumps. Vi laddar in en annan båt. Ni kan inte se det här, men får se hur det blir. Här är en annan båt. Och vi kan göra en accurate simulation att det kommer en iceberg eller en torpedo kommer vara. Och såklart hammaren, bim, bam, bam, bim, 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 är inte den enda som man kan ha. Man kan ha också en slice. Som en kniv som du bara slicer upp. Och den är mera accurate till saken så att den sjunker snabbare och den tar in vatten mycket snabbare. Så om jag kommer rätt ihåg så borde den här båten också det där kunna modulera. Saken, okej, okay, sjunk nu. Du sjunker, du borde gå i 2. Du borde kunna sätta stresslevel på så att vi kan se vart det kommer stress. Bam! Båten så jag ser inte så bra ut. Varför sjunker du inte? Så. Sjunk snabbare. Så, dit får båten. Samt med den här båten hit också. Den finns inte mera. Nej. Vi laddar upp en till båt. Vi laddar in den här. Om min spelen skulle krascha. Där har vi det. Två FPS. Okej, vi kan inte ta den här för att ingen vill se 2 FPS game footage. Så jag laddar in andra båtar, men när det laggar så går det inte så jättesnabbt. Den. Vad händer med den där? Stretch. Så okej, okay, naturligtvis så fanns det något plan hit. Så vi kan bara förstöra så hej hej. Och så kommer det en fin torpedo och bara nj. För att den här sjunker så jättesnabbt så borde den också det där ge en massa med stresslevel här i mitten. Ska vi kolla vart hittar vi stresslevel. Den borde ha ganska mycket stresslevel. Den sjunker ganska snabbt.
ingen båt kan vara i en sån här ark utan att gå i tu. Jag kan höra att det knarrar och låter. Musiken hjälper inte så jättemycket. Man vill ta en sån här liten party. Vem? Så. Det är rough sea och det är vassor med vatten och det är saker och ting. Den här sjunker ganska snabbt sen. Glug, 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 glug. Åh, dit far hela båten. Hej då! Alltså det här är jätteroligt, jag skulle kunna spela på det här i åratal. Vi väntar att det laddar in båten och så. Så. Det här är sådan en annan slags Titanic. Det finns också någonting som heter Heat Blaster och en Fire Extinguisher, en Grab och en sån. Sen har vi någonting som heter Antimatter Bomb. Och den här kan man explodera. Med att toglea antimatter bomb. Hallå? Hur exploderar man antimatter bomben? Nähä. Det är ett antimatter bomb. En! Uh-oh. Nice! Shush. Och vi sänker ljudeffekterna lite. Vi tar igen någon bra båt. Det här är Titanic, men här kan man se innan till båten hur det såg ut. Och det här var den största båten som man kunde skapa. Och man kan också om man vill så kan vi laga en wavemaker. Så den här waven kommer med ganska stor fart och smäller in i vår Titanic. Det är sådär, oh, iceberg ahead! Och så försökte den stoppa och stanna, men det var inte en iceberg utan det var en vatten som kom och förstörde båten. Wow, den gör inte så mycket åt den här båten. För Titanic är lika stor som fem hus på varandra. Swish! Det hände inte så mycket. Ja, just det. Sen kan man också knäppa till. Så här. Och så försvinner båten. Det är nice att man kan knäppa bort båten. Vad finns det annat för något? Unsinkable.png. Jaha. Oh. Det här är också något roligt. Jag kan också ta en... Jag tycker om Smashen, för att Smashen gör mer sådär... accurate. Den här lilla Titanic kommer att sjunka ganska snabbt för den är så liten och den är dålig. Här är tydligen de där engineerna som åker omkring. Tror jag?
Blub. Och så går båten itu. Och dit for den. Bam. Båtarna sjunker så jättesnabbt. Oh, jag visste inte att det fanns 3D-versionen av den där. Mer båtar. Vad för konstiga båtar vill jag ha? En segelbåt. Den här är en konstig segelbåt. Vem? Är du snälla sjunka? Repe behöver vi inte. Swish! Glug, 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 glug. Det är två Pirates of the Caribbean-båten. Jag vill ha den här istället. Smartaste mannen på den 20 haven. Så. Åh, jag gillar den här lyktan. Inte mera. Mjum. Och så går båten i två. Utfoden. Och jag tror att efter den här båten så kommer vi att avsluta den här episoden här. Jag vet att jag inte har talat så jättemycket för att det här är en superdålig Let's Play. Ah, sjunk snabbare. Blub, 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 blub. Sådana stora båtar så brukar ju sjunka snabbare. Charger upp den. Sen kan vi ta den här. Swish. Och så är båten borta. Men jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni har tyckt om den och vi syns i nästa episod. Nästa episod så kommer det att ta en liten stund för jag får den inspelad. För att det kommer att vara utomlands. Men tack att ni har kollat och vi syns till nästa episod. Kom ihåg att skriva något roligt i kommentaren och ge en like. Kom ihåg att klicka på den där klockan för att veta när jag uploads. Vi syns till nästa episod. Hej då.